stort problem. Min låtsas pappa är snäll mot min syster, men hos mig är för jävligt. Hej, min styrbror har sagt att han ska våldta mig. Och han beskriver i detalj vad han ska göra. Jag är rädd och vet inte vem jag ska prata med. Kan jag slippa träffa honom?